9. 5, 4, 3, 2, 1. Kör 250. Kör 150. Lyft 40. H2 plus. 40. Öppen vänster 1. Trångt. Öppen vänster 1. Trångt. Jävlar. Här. Trångt. Etta. Till krön, H5, till H5 minus, öppnar och nyper, 40. V3 plus över krön här, till H2, nyper över krön, omgående. V3 minus, nyper som V3 minus. H4 öppnar till V4 plus. H4 minus över krön, till V4 minus. H6, V5 lång, 60. V5 över krön, nyper minus, 40, öppen höger 1 i vägskäl. H6 till V5 minus, 50. V2 plus, omgående H2 bakom lada, 120. H6, V6 över krön, kort V1 i vägskäl, träd ytter. –150, öppen vänster 1, sten inner, 80. V4, 300. Osynlig H2 minus, sten inner. Osynlig kommer här direkt. 120. V3 minus, smal till krön, 200. Krön till krön 40, H5, 250. Vitet krön, 120. Krön 120, H2 minus i vägskäl, 120. V4 trångt till V6, 150. V5 100 och V4 120. H4 till V6 60. H4 minus, sten inner 80. V3 över krön 200. V3 här 200. H4 nyper något över krön 120. Och V2 plus, trångt 250. V2 plus där nere, trångt 250. H3 till lyft. 100. V5 över krön, nyper 4. Omgående H2 bakom hus, 120. H4, 60 och V2 minus, 50. Så kommer H2, nyper öppen 1, pass upp här. Nyper öppen 1, trångt här, nyper öppen 1. Yes. V6, 80 och V3 minus till H4 plus, 60. V6, öppnar och nyper 4 till H5 minus, nyper 4. V4 på slutet här, och V4 plus, 150. Vad var det här då? V4 plus. Och lyft 60. Och V5 minus över krön förbi mål. Nyper 4 minus, ner. Här, bra. Det börjar damma, tänkte jag nu.